11.53 nu då. Jag tror det sista i det här snittet då. Värdet på en aktie sjönk med 15% till 200 kronor under ett år. Hur mycket var aktien värd innan nedgången? Jag ska börja prata om rimlighet. Så det är rimligt att tänka i det här fallet, därför den har sjönk. Det värde som jag kommer att få måste vara högre än 200. Det är den som är det. Förändringsfaktor betyder att det var 100% då. Den har sjönk 15%. Och det är 85% som är kvar. Och det skulle motsvara 200 då. Det skulle motsvara 200 kronor. Det var den som de har sagt. Så om man sätter in den i en ekvation så vet man att 0,85 av det gamla priset blev 200. Det blev det ekvationen nu. Så det är lika bra att dividera det med 0,85. Därför jag vill ha bara x här. Det gamla aktiepriset nu då. 0,85. Och man räknar den. Sätter man i miniräknare. Då har den 235,29 eller ungefär 235 kronor från första början.